Look at my cute cat. And there is the cat. Where's the cat? There's the cat. Välkommen till Black Animals Nepa. Det här är Black Animals! Och idag har vi tryckt upp Elbjörnslag! Från The Black Animals, Let the Freak Show Begin. Så här ser då själva fodralet ut, lite snyggt. Snygg baksida, inte ja. Det kommer in alla låtar som alla finns på Spotify, men vi kan räkna upp den ändå. Det är introt. Fiddlande Dancer, Devil's Mare, Go Around, nyinspelad, Last Springfields, Recommended for Patriot, Saints, nyinspelad, Why I'm This Kind of Man, som är vår nya hitdänga. Och vi, ja. Vi har köpt flera lampor till våra... Ripa? Ja, till våra lampor. Och ny soffa fick vi av I'm Lier. Vi tackar det bandet, supportar I'm Lier. Och Spread the Love, ja. Och fler nya fans som kommit till från Värnamnsspelning. Vi vill säga välkomna. Välkomna och jag hoppas att ni ska trivas. Och vi tackar er också för att ni finns där. Ja, precis. Men vi ska väl ändå på ett snyggt sätt kanske. Och kolla på vår hemsida för spelningar och... Om ni inte har gillat oss på Facebook, gå in och gilla oss igen. Ett fyllecitat från Mattias. Om ni inte gillat oss på Facebook, så gilla oss igen. Men i alla fall, glöm inte bort den 9 mars, va? Så spelar vi på Brunnen! Vi har tänkt att röja som fan, vi vill... Alla ska komma. Säkert du! Precis, jag vet inte, du. Men det är en väldigt liten lokal, så vi hade tänkt att vi skulle få så fullpackat som möjligt. Förra gången gick det rätt bra. Då var det inte ens halvfullt. Nej, så vi vill att alla ni som kan komma till Brunnen den 9 mars, 9 mars, inget annat datum än 9 mars, ska komma klockan 8, vi kommer komma med information. 9 så mars. Så vi vill att ni stänger av ert lilla fönster där uppe. Jag är Alexo. Jag vet inte. Vi ska riva stället. Nej, det är inte. Det är bra. Vi kan väl avsluta med festa på. Skål. Skål. Det var så. Tidelag. Tidelag. Lägg en någon. Kommer finnas i butikerna. Och checka våran katt. Kirmjör. Nej, nej, nej. Let the freak show begin.